Jag ska jämföra mängden verksamt ämne per hektar 1982 till 2009. Och med hur mycket hade denna mängd minskat? 5%, 30, 45 och 70. Och där är den här undre grafen jag tittar på. Och här så ser jag då den här sträckade linjen här. Det är kilogram per hektar. Så det beskriver då mängden verksamt ämne per hektar. Och här uppe. Så ser jag ju hur mycket jag hade 1982. Här. Och 2009. Ja, det finns här borta i slutet. Och hur mycket hade jag då? Ja, då får jag titta där då. Och sedan så för att avläsa värdet så måste jag titta på den här högra skalan. Och då ser jag att här så är det ungefär 1,1 kg per hektar. Och här så blir det 0,3 kg per hektar ungefär. Och då är frågan hur stor minskning är det? 5 30, 45 och 70. Och då är det så att för att räkna ut den här procentuella förändringen så är det förändring genom ursprung. Så, där. så om jag går då från 1,1 kg Per hektar Till hälften av det här, 0,55 kg per hektar, så har jag minskat med 50 Så en 50 till minskning betyder att mängden då en verksamt ämne per hektar skulle halveras. Och Här ser jag att jag går från 1,1 kg ner till 0,3 kg. Det är en större minskning än att gå från 1,1 till 0,55 Och Om det här motsvarar en minskning på 50 så måste det här vara mer än 50 i minskning. Så. Och då finns det bara ett alternativ att använda sig av här och det är alternativet D att minskningen är 70%.